sig sitt slut. Och jag har ju ett projekt kvar som jag gärna skulle vilja avsluta under 2015. Påbörjat i våras. Och det handlar om den här, som kanske några kommer ihåg. Men jag tror att vi ska göra en liten filmåterblick. Vad har hänt? Ja, då var det dags för nästa nödvändiga tillbehör till en modelljärnväg. Man kan säga att radiogrammofonens roll som statusmöbel försvann i slutet av 50-talet när det kom en annan maskin in i hemmen. Nämligen en sån här. Och där ser det ut. Och där ser man ju då att det är en 21-tummare. Med en karaktäristisk, nästan runda bildrutan tycker vi idag. Men jag har inte vågat sätta i sladden än. Jag har ju fått välmenta varningar på forumet. Så jag har i alla fall försett mig att jag är beredd. Ifall det bär iväg. Jag förstår ju nu att jag har ett visst ansvar. Att redogöra för hur det går i denna rafflade historia. En nagelbitande tittarkrets undrar förstås. Kommer han att få igång den här tvn? Kommer att bli bild? Idag är det söndag den 3 maj. Klockan är 7 på morgon. Och jag är redan på plats här ute vid min anläggning i stationshuset. För att idag ska jag köra igång den här tillvänjningsprocessen med den här gamla tvn jag har skaffat. En person som är med behjälplig, det är Alf Brodin här i Hedemora som jag känner sedan gammalt. Han är verkligen intresserad dessutom. Och han har sysslat med reparation av gamla tv-apparater och radioapparater i sin dag. Man skulle alltså börja med att tillföra spänning på en väldigt låg nivå här. Enligt tipsen, börja med ett par timmar på 50 volt och så gradvis öka under ett antal timmar. Och jag tänkte jag skulle tillbringa den här dagen här ute med och gradvis öka det här då. Jag har alltså fått låna utav Alf här nu en vridtransformator så att man kan öka på steglöst under hela dagen. Och förhoppningsvis ska tvn framåt eftermiddagen här kunna hoppa igång så att säga. Men som sagt, den här dagen ska jag tillbringa här ute. Jag vågar ju inte gå härifrån. Utan Karin får serva med mat och dryck här och lösa av mig vid toalettbesök och sånt. För att jag litar inte riktigt på de här gamla attiraljerna. Brandsläckaren står färdig där. Ja, det var det allt för nu. Jag återkommer med ytterligare information. Ja, hur blev det då med det här vridmotståndet? Ja, inte så bra faktiskt. Jag ökade lite försiktigt sådär och efter några timmar så verkar det som att tvn var helt livlös. Och jag ringde efter Affe då och han märkte att jag hade liksom slagit ifrån någon säkring eller vad det var. Det fixade han till och så satte vi igång och vrida igen. Och då var det plötsligt lite bild på rutan här. Den ljusna till. Men så blixtrade det till inne i tv-apparaten här. Och det var livlöst. Jaha. Då var maj månad där. Sen får jag väl lära känna att projektet då under sommaren har stått stilla. Men om jag nu ska få det här klart 2015 så måste jag skynda mig. Och Affe är ju en kunnig kille, det är ingen tvekan om saken. Det är han som har hjälpt mig att få igång den där radiogrammofon där till exempel som var livlös när jag fick hem den. Han är kunnig som sagt, men jag tror att han är liksom lite fast i det här gamla radioreparationstänkandet ändå. Jag tror att det behövs lite nya grepp. Och det är här jag kommer in ska jag vilja säga. Har man lite nya verktyg och ett nytänkande så tror jag inte det här ska vara så märkvärdigt. Jag menar, vi har ju så mycket tekniska attiraljer kring oss som vi behärskar idag. Så en gammal tv som är över 50 och gammal kan inte ha någon match. Det är egentligen bara på med arbetskläderna och köra igång tycker jag. Det här kan inte vara speciellt märkvärdigt. Bakstycke först då. Och sen så ska vi ju då försöka få loss lite grejer här. Ja, nu tror jag det ska vara att lyfta ur det här. Ja, då var det bara själva bildröret kvar här då. Då tror jag nästan jag får ta en fälla apparat. Det är väl inga problem det här. Så själva innanmätet här då, tvns hjärta så att säga. Ja, jag tror faktiskt
faktiskt inte att det är något fel på den här. Vi ska titta på bildröret istället. Ja, här har vi någonting. Det är glöppt här i oscillatorsiguratorn. Då finns det bara ett. Det är silvertejp. Nu tar det bara att plocka tillbaks grejer här igen. Ja, det är bara att resa upp och provköra. Ja, nu är det sanningens minut. Vi ska strax öppna dörrarna här och se vad som händer. Egentligen kan det bara hända tre saker. Antingen är det stendött. Eller också så flyger den i luften. Eller också så går den igång. Det är nästan läge för lite vadslagning. Kanske inte så många skulle rösta på alternativ 3. Men jag var inte så säker, för jag tyckte när jag satt i sladden här nyss att det liksom knäppte till lite i apparaten. Och vi ska öppna dörren och se om det finns något. Ja, bildröret, det är någonting där uppe i alla fall. Jag ska se på knapparna här nere om jag kan ändra på någonting. Se. Ja, det händer. Nu är det stationssökning jag försöker genomföra här. Nu ska vi se. Ja, inget ljud tyvärr, men det kanske kommer. Nu kommer det några ljud i alla fall. Vad är det här? Han måste ha fått in Malmös ändan. Det måste vi vrida bort antenn. Ska vi se, händer något här? Ja, Perry Mason är en gammal goding. Kanske finns flera sådana bra program. Jag tror jag ska prova att skruva lite här. Se vad som händer. Ja, här kommer något nytt. Och Hyland. Sådana program, det kan de inte göra nu för tiden. Vi skruvar igen för se. Och den här. Snart kommer de ridande. Kommer ni ihåg vad rollfigurerna hette i förnamn? Efternamn är lätt. Ja, jag tror vi slår av där. Jag tänker att det ordnar sig med tvn så här i årets sista skälvande minuten då. Nu hade jag väl lite tur. Och turen kanske beror på att jag inte är ensam här ute i stationshuset. Jag har ju faktiskt min hustomte till hjälp. Jag tror att det är han som ger mig tur såna här gånger. Jag brukar sätta ut lite mat åt han ibland och därför hålla han på gott tumör. Och men vad är det här? Nu har han satt ut någonting till mig tydligen här. Tack så mycket. Ja. Det är det jag alltid har sagt. Dragspelare har ett gott hjärta. Det här var det sista från Nostalgiinspektionen för i år. Jag ska be att få tacka kamraterna på Modelljärnväx forumet Mötesspåret för det gångna året. Och era synpunkter på mina byggen har ju gjort att jag har förstått det här begreppet nätmobbning mycket bättre vad det är för någonting. Jag vill också tacka eventuellt övriga tittare för att ni har orkat med mina jönserier så här långt. Och från mig till er alla önskar jag ett gott nytt år.